gemensam framtid är en slags kyrkohistoria som vi skapar här i vårt land. Och för min egen del så har de här senaste åren varit kanske de mest spännande och dynamiska i mitt vuxna liv, när jag har fått möta församlingar, medarbetare, enskilda människor och fört samtal om trons plats och kyrkans plats i vårt samhälle och i vårt land. Det känns som en stor förmån och en glädje att få finnas med i detta.